Lavskrikan trivs i de gamla skogarna. Den blir 8-10 år gammal och är en kråkfågel. I Sveriges nordligare delar kallas fågeln vardagligt för fläskolle på grund av att fågeln sökte till skogshuggarna där de matades med fläsk. Det är en fågel med många myter och många namn. Skogsfrun, rödolle, enskrika, lappskata, olycksfågel eller köksikan som i Västerbottens inland där jag kommer ifrån är det bara några. Mitt första möte var vid en lägereld en höstdag. Dit kommer de när man är i skogen. Som liten fick jag lära mig att det gällde att ge en matbit så man inte drabbades av olycka. Häckningen inleds i slutet av mars, i början av april. Boet består av pinnar och kvistar, lavar och bark. De lägger 3-5 ägg. Den naturliga maten består av insekter, småkryp, bär och då främst blåbär, frön, ägg och fågelungar. Födan samlas in av individerna och så gott som alla lavskrikor använder sig av sina egna förråd. En lavskrika kan hålla reda på cirka 5000 förråd. Av samtliga matbitar som har samlats in av en lavskrika äts cirka 90% upp.